Hej, Yngve Ekberg heter jag. Och idag ska vi testa hur Skoda Yeti klarar sig som ett militärt terrängfordon. Vi behöver terräng. Det har vi här, överallt. Vi har ett fordon. Det har vi här. Men vi måste ju också ha militärer. Och de står här borta. Löjtnant Bergqvist, är ni spända för dagens uppgift? Ja, vi ser fram emot det. Det ska bli, roligt att uppleva. Riktigt roligt. Mm. Påminner mig om när jag gjorde lumpen själv 1974 i Norrtälje. Det var väldigt roligt på den tiden. Hoppas ni kommer att ha lika roligt idag. Det vi ska testa idag, det är ju fyrhjulsdriften. Det är den höga markfrigången och den skyddande bottenplattan på Skådan. Så jag lämnar över befälet till löjtnant Bergqvist. Varsågod. Tack, jag tar befälet. Första patrull, inlastning. Nu ska ni ta er från punkt A här nere till punkt B här uppe. Det är ganska svår terräng, men vi ska ju testa alla de saker vi har pratat om. Ja, uppfattat. Och fienden är på gång, så varsågod och dra igång nu. Tackar. Och fram, upp vänster mot höjden där. Jaha, och du blev kvar. Det är bara för dig att börja gå grusvägen bort, en kilometer ungefär. Och så kommer du till en korsning, så tar du höger där, så lär du träffa på dem senare. Lådan kan du lämna, så det är bara att elda på där på vägen. Tack. Varsågod. Håll höger där. Bra klickning. Halt! Ut, ut, ut! Säkra fordonet! Kontakt! Kom igen nu! Fram! Och vad håller ni på med här då? Säkra terrängen här. Fordonet är fik klockan. Ni har ju en jättebra tid på gång. Ni har ju nytt regimentsrekord på gång. Jag slutar med det här larven och hoppa in och kör vidare här. Klockan går. Ja. I lastning allihopa. Kom igen. Tillbaka. Inga mer stopp här. Full fart. Ah, de håller på. Slut på terrängen. Tryck på här lite nu, skärmor. Framåt, ta höjden, Färnborg. Ja, det var en riktigt bra tid det där. Nu ska vi sammanfatta hur nya Skoda Yeti har klarat sig som militärt terrängfordon. Vi har testat fyrhjulsdriften, det är den senaste upplagan av Haldex. Och vi har testat den höga markfrigången. Vi har testat den skyddade bottenplattan. Vi har pratat med militärerna och de är väldigt nöjda och speciellt över sittkomforten. Frågan är om vi kan ersätta ett ordinärt militärfordon med Skoda Yeti. Ja. Det är väl kanske lite tveksamt, men visst sitter de mycket skönare i den nya Skoda Yetin. Yngve Ekberg heter jag. Adios på er allihopa. Osh. Ja, där är du, ja. Tjena. Ja, det har varit en rolig dag idag. Ja. Och dina kompisar, de är uppe vid dungen där. Precis rakt upp där, åt det hållet. Ja. Tack ska du ha för idag då. Ja. Hej då. Hej. Hej. Hej då.